Ja, dagens jobb. Jag har åkt bilen ungefär en timme. När jag åkte hemifrån så snöade det och nu har det övergått i regn. Lätt regn. Jobbet är en ek där någon stor gren har brustit förut och den har delat sig och delvis gått omkull då. Det tror jag är bortkört, men det som står kvar ska vi ta ner idag. Det är rätt sådär ett hus och kunden är orolig att det ska träffa huset om det händer något ytterligare med trädet. Ja, jag återkommer på plats. Ja, här har vi dagens jobb. En ek som har delat sig i mitten. Någon har varit här tidigare och... Oj, vad bilar det kommer. Någon har varit här tidigare och sågat upp det som ramlade ner. Och det är en skaplig del av eken som har ramlat ner redan. Mitt jobb blir att ta ner resten då. De här granarna skyddar ju huset. Det är jättebra. De står lite i vägen för huset och fönstren. Och vi är inte jättelångt ut över vägen här. Så det finns lite plats. Jag tror att jag kommer bara kunna släppa ner de flesta grenarna. Och det här är en enkel klättring. Men vi får se. Det finns ett Gunnebostängsel här som vi inte ska slå sönder. Och några grenar når till huset. Men... om vi bara får dem åt rätt håll så är det inget problem. Ja, jag klär på mig och kör igång. We wanna chase the night. Wanna dance to the light. Pull the stars from the sky. Just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Every shot from the top. We're gonna be two hearts running wild. Vi klättrar det här korta repet idag. Det kommer att räcka ner till marken, hoppas jag. Någorlunda i alla fall. Kolla alla hakar noga. Dra åt dem. Så. Det kanske ser ut som jag är själv här idag, men det är jag inte. Kunden Bengt är med också. Där kom den. Då kör vi. Här är han ju mör. Ja. Ja, vi tar den i små delar så ska det gå bra. Absolut.
Så. Ja, för ta det lite försiktigt så ingen ramlar ner på stängslet. Då släpper man lite lugnt så. Ja, det är lite mjukt här. Jag sitter ju fast. Ja, en stor. Den landar på tomten. Oj.
kör fast sågen i trädet. Inte bra. Om någon undrar det. Det ska väl gå att lösa. Det är inte så ofta det händer. Jag försöker få med alla grenar ner ur den här granhäcken också. Oj. Jag kommer få gå ner och städa upp lite. Någon vända. Det blir mycket grejer på backen och jag själv. Tillräckligt bra. Ja, nu är frågan om man ska gå ner och städa upp det här innan man klättrar vidare. Eller jag tror jag tar en nivå till. Jag ändå är här. Vi är snart förbi det här ruttna. På gott och ont. Och mitt korta rep är fortfarande ner i backen. Det är ingen fara. Jag kan klättra ett par meter till. Och det är nog allt jag behöver. Oj. Det här är vid kronan kan man säga. Så. Mycket högre kommer jag inte att behöva klättra. Men det är inte så gott om plats att fälla ner det här. Det är faktiskt väldigt dåligt med plats. Men ja, en gren i taget. Sen någon gång så är det slut. Det är som att äta en elefant. En liten bit i taget har vi. Så, se om den här kommer ner hela vägen nu. Det verkar så. Väldigt bra.
Mycket bra. Oj, når det inte. Oj, nu vart det plats. Ja, när jag är här uppe i trädet så kan jag ju svara på en del frågor som man får i kommentarerna. Till exempel om jag har en klätterkurs. Och vilken i så fall. Svaret på det är att jag har ingen klätterkurs för trädfällning. Jag har E-körkort, motorsågskörkort E. Som är fälla från Skylift. Mycket snarlikt. Fälltekniken tror jag är väldigt snarlik. Sen är det säkerheten, det är en helt annan sak såklart. Här ska vi fånga. Så han inte kommer på staketet. Ja, jag gör det här på heltid då. Det är också en fråga som jag får ibland. Nej. Det gör jag inte. Jag skulle säga att jag gör det på halvtid. Sommarhalvåret. Då är det heltid. Men slår man ut det på ett år så skulle jag säga att jag jobbar ungefär halvtid med det här. Jag har en anställning också. Jag jobbar som ställföreträdande styrkeledare på en räddningstjänst. Och med skiftjobbet där så passar det väldigt bra att driva en sån här verksamhet. Sen står vi på flera ben. Träffällningen är inte allt. Vårt egna skogsbruk drar in en del. Arrenden, mark som vi arrenderar ut. Discgolfbanan som vi hoppas på att kunna växa i sommar. Det har vi planer för. Det hoppas jag får återkomma kring. Alla de här källorna sammantaget blir ganska bra. Om man kan leva på träffällning. Definitivt. Man skulle kunna göra det här och klara sig bra på det om man åkte runt och fällde trän hela tiden som egenföretagare. Men det är tufft. Det tar på kroppen. Klättra flera dagar i rad är jobbigt. Ibland är det mycket släpa. Jag försöker använda med lastmaskinen och använda sån utrustning för att köra bort ris och sånt där. Tippkärra underlättar, men det blir en hel del kroppsarbete också och en del dagar är jobbiga. Många dagar är bara roliga. Det ska man inte glömma. Oftast är det bara roligt. Det här är en rolig dag. Det är kanske inte det bästa vädret, men det är ett roligt jobb. Jag gillar det. Ingen stress.
Man blir klar på en dag. Ja, inte planera in några andra jobb den här dagen. Utan det är det här. Mm, vi tar några grenar till. Malin, hon är idrottslärare. Hon jobbar idag, så hon kunde inte följa med. Vi försöker planera in jobb ibland när det passar henne och jobba tillsammans. Ibland blir det på helgerna. Ibland blir det vardagar. Det beror på hur det ser ut. Och barn har vi som är med och hjälper till. 4 stycken. Adam har varit med och hjälpt till på några jobb. Han har varit med på några filmer. Alva har varit med några gånger. Elsa har varit med och jobbat några gånger. Jag är osäker på om hon har varit med på film. Det kanske hon har varit. Annars får vi se till så hon blir det. Och Linn. 3 tjejer. Och en kille. Nu tar vi den här ner här. Ja, batteriet börjar ta slut. Du tar och sågar ek. Vi ger den här sågen några sekunder, så ska vi fälla den där. Jag kan trycka om kulden nu, men... Nu behöver vi byta batteri. Oj. Ja, det blev... som det blev. Ett problem, helt enkelt. Om vi behöver ta oss ut på något vis. Jag vet inte om jag når ut dit, men vi kan ju alltid försöka. Kanske. Jag tror det. Om jag sågar av den där grenen som klykar där, så löser det sig. Nu hade det varit bra med bättre batteri. Sista försöket. Ja, här. Tomt. Okej. Okay. Jag når det nästa gång. Vi går ner och städar. Och byter batteri. De här batterierna, 6 amperarna. Jag är jättenöjd när jag köpte de här. Oftast räcker ett batteribyte på ett helt träd. Och det motsvarar kanske vad det skulle vara med bensin också. Ett byte. Man kan ha med sig batterierna upp. Jag skulle kunna ha bytt här på plats nu, men... Jag måste ändå ner och snygga till här. Så resten får plats. Annars blir det tungjobbat när jag kommer ner. Så vi går ner helt enkelt. Det här korta repet. Det är precis det här jobbet. Men som sagt, det är skönt att slippa blöta ner. Här är det fullt med grenar. Kommer ju knappt ner.
Ner i Rise. Så att jag får med allting ner. Oh, så, fast mark. Just det. Vi har det där bakom oss också. Där kom den, och där kom den. Bra. Då var där borta. Den här firar vi ner. Så slipper vi riskera något. Staketet rakt under. Hängde en rad där uppe.
hoppar vi in här också då. Kör vi in här då. Och så har jag den i handen. Många saker på en gång här. Så. En gren i varje ände på repet. Perfekt. Och om jag sågar av den här grenen får jag ner det här orangea repet så att det inte blir i vägen. Vilket vore ganska skönt. Så då gör vi det. Bakom mig. Så. Två grenar nerfirade. Den här tar vi ner här. Lite snett. Och hoppas den inte kan fastna i den där. Då ställer vi till det. Tar den lite mer utåt då. Nu går vi ner och tar bort det där, för nu är vi på vägen. Så, en liten topp kvar. Och den tror jag för säkerhets skull vi fäller i ett rep. Då har det här jobbet gått bra.
tar bara med ena änden upp. Och två kvar på batteriet. Det räcker till en topp. Det finns mycket som det kan fastna i. Som det gjorde nu. Så. Så då. Där sitter det bra. Och hur bromsar vi den här då? Undrar jag faktiskt. Så här kanske. Oj. Vi krånglar inte till. Vi krånglar inte till det någonting. Men hur ska jag hålla emot då? Planen är att hålla emot så här. Runt det där. Kan det gå? Kanske. Det känns bra. Sen blir det som det blir. Och nu hänger det grejer från hjälmen. Mikrofonmottagare. Så. Hoppas ljudet var hela tiden med. Tror det. Så. Sen bara fäller vi ner den här. Så då. Se om vi får in sågen däremellan. Vi flyttar upp repen lite. Det är knappt det går fritt. Vi gillar marginalerna på vår sida. Det där är bättre. Sen håller vi här. Lägger den lite. Så. Kommer den. Kanske. Där kommer den. Och vi har den. Snyggt.
Det finns ingenting att trycka mot i en sån här slänt. Absolut ingenting. Vi får ta lite vinsch istället. Så. Och här har vi ingenting att dra i, så jag tänker ställa bilen här. Här står jag inte jättebra, men de kanske har överseende. Så, och det här orkar jag dra 400 kilo med ungefär. Vilket jag hoppas räcker. Nu kör vi. Mm. Perfekt. Ja, jag blir glad som fan att bli av med skiten. Ja. Det behöver man inte vara orolig. Ja,
det där jobbet gick ju bra. Vi fick omkull den där eken utan några större problem. Och fira några grenar själv utan om på marken, det går bra. Men inte mycket mer än det där. Ett par stycken, det går bra. Man får ju klättra ner och hämta repet. Och är det ett högt träd, då blir det här ganska jobbigt. Återkommer med nästa projekt.